Rena. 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 Färg. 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 Tjock. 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 Kök. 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 Klassrum. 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 Får. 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 Häst. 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 Botten. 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 Färsk. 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 Samla. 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 Rena. Rena. Färg. Färg. Tjock. Tjock. Kök. Kök. Klassrum. Klassrum. Får. Får. Häst. Häst. Botten. Botten. Färsk. Färsk. Samla. Samla. Björn. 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 Grå. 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 Snabbt. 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 Skratt. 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 Skratt.
Vegetabiliska. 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 Ha. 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 Nu. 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 Efter. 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 Rädsla. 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 Sur. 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 Björn. Björn. Grå. Grå. Snabbt. Snabbt. Skratt. Skratt. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ha. Ha. Nu. Nu. Efter. Efter. Rädsla. Rädsla. Sur. Sur. Kanin. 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 Ful. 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 Väder. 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 Älskling. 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 Ner. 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 Dörr. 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 Golv. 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 Skjorta. Skjorta. Skjorta.
Forta. Jobb. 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 Byxor. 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 Kanin. Kanin. Ful. Ful. Väder. Väder. Älskling. Älskling. Ner. Ner. Dörr. Dörr. Golv. Golv. Skjorta. Skjorta. Jobb. Jobb. Byxor. Byxor. Häftigt. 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 Rösta. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Resten. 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 Polis. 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 Stövlar. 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 Växa. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bra. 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 Tärningar. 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 Häftigt. Häftigt. Rösta. Rösta. Stanna kvar. Stanna kvar.
Resten. Resten. Polis. Polis. Stövlar. Stövlar. Växa. Växa. Skaffa sig. Skaffa sig. Bra. Bra. Tärningar. Tärningar. Par. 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 Stå. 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 Knä. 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 Dal. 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 Kyckling. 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 Gråta. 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 Simma. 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 Vatten. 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 Brandman. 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 Blåsa. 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 Par. Par. Stå. Stå. Knä. Knä. Dal. Dal. Kyckling. Kyckling. Gråta. Gråta. Simma. Simma. Vatten. Vatten. Brandman. Brandman. Blåsa. Blåsa. Mot.
mot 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 tillbaka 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 stark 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 glädje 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 gå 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 komma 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 studie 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 slips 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 sylt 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 dotter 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 mot mot tillbaka tillbaka stark stark glädje glädje gå gå komma komma studie studie slips slips sylt sylt dotter dotter hål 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 skära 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 arg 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 håll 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 håll
Sova. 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 Strumpor. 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 Klocka. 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 Bomba. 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 Höger. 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 Våt. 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 Hål. Hål. Skära. Skära. Arg. Arg. Håll. Håll. Sova. Sova. Strumpor. Strumpor. Klocka. Klocka. Bomba. Bomba. Höger. Höger. Våt. Våt. Lim. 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 Vänta. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Lära. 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 Kontanter. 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 Nötkött. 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 Potatis. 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 Hård. Hård. Hård.
Hård. Sax. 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 Steg. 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 Lim. Lim. Vänta. Vänta. Använda sig av. Använda sig av. Lära. Lära. Kontanter. Kontanter. Nötkött. Nötkött. Potatis. Potatis. Hård. Hård. Sax. Sax. Steg. Steg. Tacka. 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 Frånvarande. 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 Läsa. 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 Bra. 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 Göra. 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 Anka. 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 Gym. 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 Äta. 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 Hund. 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 Mus. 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 Tacka. Tacka. Frånvarande. Frånvarande. Läsa. Läsa.
Bra. Bra. Göra. Göra. Anka. Anka. Gym. Gym. Äta. Äta. Hund. Hund. Mus. Mus. Tryck. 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 Tandläkare. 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 Fattig. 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 Gaffel. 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 Beröm. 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 Ton. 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 Öga. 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 Sälja. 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 Sitta. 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 Hitta. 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 Tryck. Tryck. Tandläkare. Tandläkare. Fattig. Fattig. Gaffel. Gaffel. Beröm. Beröm. Ton. Ton. Öga. Öga. Sälja. Sälja. Sitta. Sitta. Hitta. Hitta. Behöver.
Behöver. Behöver. Behöver. Leende. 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 Hoppas. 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 Avsluta. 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 Fisk. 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 Väska. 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 Arm. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Stor. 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 Varm. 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 Behöver. Behöver. Leende. Leende. Hoppas. Hoppas. Avsluta. Avsluta. Fisk. Fisk. Väska. Väska. Arm. Arm. Njut av. Njut av. Stor. Stor. Varm. Varm. Gris. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Go. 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 Sätta. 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 Sätta.
Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Svår. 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 B. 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 Vita. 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 Tvätta. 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 Anteckningsbok. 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 Gris. Gris. Ha sönder. Ha sönder. Gå. Gå. Sätta. Sätta. Ring upp. Ring upp. Svår. Svår. B. B. Vita. Vita. Tvätta. Tvätta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tumme. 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 Modig. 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 Lång. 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 Lilla. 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 Kör. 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 Så. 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 Äpple. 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 Muskel. Muskel. Muskel.
Muskel. Leva. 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 Middag. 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 Tumme. Tumme. Modig. Modig. Lång. Lång. Lilla. Lilla. Kör. Kör. Så. Så. Äpple. Äpple. Muskel. Muskel. Leva. Leva. Middag. Middag. Ris. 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 Post. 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 Fröken. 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 Törstig. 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 Skog. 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 Falla. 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 Inbjudan. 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 Promenad. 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 Kläder. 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 Jacka. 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 Ris. Ris. Post. Post. Fröken. Fröken.
Törstig. Törstig. Skog. Skog. Falla. Falla. Inbjudan. Inbjudan. Promenad. Promenad. Kläder. Kläder. Jacka. Jacka. Socker. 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 Ung. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Klar. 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 Spela. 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 Mygga. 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 Förlåt. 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 Baka. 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 Axel. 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 Sväng. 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 Socker. Socker. Ung. Ung. Lära sig. Lära sig. Klar. Klar. Spela. Spela. Mygga. Mygga. Förlåt. Förlåt. Baka. Baka. Axel. Axel. Sväng. Sväng. Passera.
Passera. Passera. Passera. Smörgås. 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 Bakom. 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 Ut. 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 Skrivbord. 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 Schema. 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 Bära. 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 Brorsan. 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 Hud. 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 Ön. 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 Passera. Passera. Smörgås. Smörgås. Bakom. Bakom. Ut. Ut. Skrivbord. Skrivbord. Schema. Schema. Bära. Bära. Brorsan. Brorsan. Hud. Hud. Ön. Ön. Mycket. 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 Läsa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig.
Ansikte. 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 Kvinna. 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 Studerande. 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 Fylla. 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 Svag. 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 Mynt. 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 Mycket. Mycket. Läsa. Läsa. Tvärs över. Tvärs över. Gifta sig. Gifta sig. Ansikte. Ansikte. Kvinna. Kvinna. Studerande. Studerande. Fylla. Fylla. Svag. Svag. Mynt. Mynt. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Skicka. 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 Flytta. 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 Bröd. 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 Sjuksköterska. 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 Dyr. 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 Mun. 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 Säga. Säga. Säga.
säga, anlända, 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 minne, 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 tycka om, tycka om, skicka, skicka, flytta, flytta, bröd, bröd, sjuksköterska, sjuksköterska, dyr, dyr, mun, mun, säga, säga, anlända, anlända, minne, minne, koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, blomma, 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 brun, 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 stol, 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 göra, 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 kontrollera, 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 smutsig, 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 bok, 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 ensam, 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 bröst, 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 koka upp, koka upp, blomma, blomma, brun, brun,
Stol. Stol. Göra. Göra. Kontrollera. Kontrollera. Smutsig. Smutsig. Bok. Bok. Ensam. Ensam. Bröst. Bröst. Enorm. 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 Tå. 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 Kropp. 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 Levande. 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 Katt. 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 Armbåge. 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 Tand. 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 Igen. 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 Köpa. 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 Torr. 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 Enorm. Enorm. Tå. Tå. Kropp. Kropp. Levande. Levande. Katt. Katt. Armbåge. Armbåge. Tand. Tand. Igen. Igen. Köpa. Köpa. Torr. Torr. Både.
Både. Både. Både. Cykel. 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 Prata. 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 Förmögenhet. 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 Mänsklig. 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 Snabb. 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 Innan. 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 Växla. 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 Närvarande. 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 Steka. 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 Både. Både. Cykel. Cykel. Prata. Prata. Förmögenhet. Förmögenhet. Mänsklig. Mänsklig. Snabb. Snabb. Innan. Innan. Växla. Växla. Närvarande. Närvarande. Steka. Steka. Sluta. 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 Skal. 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 Volleyboll. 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 Ursäkt. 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 Ursäkt.
Blåsigt. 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 Ledsen. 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 Fotboll. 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 Jaga. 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 Mor. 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 Räv. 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 Sluta. Sluta. Skal. Skal. Volleyboll. Volleyboll. Ursäkt. Ursäkt. Blåsigt. Blåsigt. Ledsen. Ledsen. Fotboll. Fotboll. Jaga. Jaga. Mor. Mor. Räv. Räv. Fjäril. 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 Delfin. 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 Vän. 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 Förstå. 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 Mat. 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 Godis. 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 Kall. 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 Dansa. Dansa. Dansa.
Dansa. Mormor. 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 Oroa. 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 Fjäril. Fjäril. Delfin. Delfin. Vän. Vän. Förstå. Förstå. Mat. Mat. Godis. Godis. Kall. Kall. Dansa. Dansa. Mormor. Mormor. Oroa. Oroa. Räkna. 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 Suddgummi. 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 Ägg. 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 Barberar. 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 Groda. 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 Djur. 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 Hemlighet. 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 Lärare. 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 Examen. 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 Bära. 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 Räkna. Räkna. Suddgummi. Suddgummi. Ägg. Ägg.
Barberar. Barberar. Groda. Groda. Djur. Djur. Hemlighet. Hemlighet. Lärare. Lärare. Examen. Examen. Bära. Bära. Billig. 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 Bakåt. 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 Tå. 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 Tala. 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 Stolthet. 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 Fot. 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 På. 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 Vild. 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 Penna. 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 Hög. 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 Billig. Billig. Bakåt. Bakåt. Tå. Tå. Tala. Tala. Stolthet. Stolthet. Fot. Fot. På. På. Vild. Vild. Penna. Penna. Hög. Hög. Låna.
Låna. Låna. Låna. Sjunga. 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 Lögn. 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 Svart. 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 Kort. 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 Orm. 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 Grön. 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 Dryck. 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 Måltid. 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 Träffa. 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 Låna. Låna. Sjunga. Sjunga. Lögn. Lögn. Svart. Svart. Kort. Kort. Orm. Orm. Grön. Grön. Dryck. Dryck. Måltid. Måltid. Träffa. Träffa. Prova. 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 Blå. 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 Borsta. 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 Blod. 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 Blod.
Hatt. Hatt. Mage. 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 Låg. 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 Vilja. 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 Sjuk. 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 Gammal. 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 Prova. Prova. Blå. Blå. Borsta. Borsta. Blod. Blod. Hatt. Hatt. Mage. Mage. Låg. Låg. Vilja. Vilja. Sjuk. Sjuk. Gammal. Gammal. Tallrik. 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 Måla. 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 Söt. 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 Resa. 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 Följ. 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 Plocka. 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 Ge. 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 Skede. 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 Gul.
gul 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 ben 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 tallrik tallrik måla måla söt söt resa resa följ följ plocka plocka ge ge skede skede gul gul ben ben långsam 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 frukost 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 skrika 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 gryta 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 farbror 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 döda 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 se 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 linjal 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 familj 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 ny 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 långsam långsam frukost frukost skrika skrika gryta gryta
Farbror. Farbror. Döda. Döda. Se. Se. Linjal. Linjal. Familj. Familj. Ny. Ny. Flyga. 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 Molning. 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 Get. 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 Tidigt. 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 Mjölk. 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 Fängelse. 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 Runt. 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 Öra. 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 I. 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 Dra. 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 Flyga. Flyga. Molning. Molning. Get. Get. Tidigt. Tidigt. Mjölk. Mjölk. Fängelse. Fängelse. Runt. Runt. Öra. Öra. I. I. Dra. Dra. Dun. Dun. Dun.
Tunn. Hjälte. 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 Dålig. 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 Tror. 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 Trädgård. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Galen. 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 Dö. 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 Läkare. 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 Ljuv. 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 Tunn. Tunn. Hjälte. Hjälte. Dålig. Dålig. Tror. Tror. Trädgård. Trädgård. Kolla på. Kolla på. Galen. Galen. Dö. Dö. Läkare. Läkare. Ljuv. Ljuv. Betala. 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 Kniv. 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 Sköldpadda. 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 Dröm. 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 Hata. Hata.
Hata. Hata. Rök. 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 Fläsk. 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 Hungrig. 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 Runda. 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 Moster. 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 Betala. Betala. Kniv. Kniv. Sköldpadda. Sköldpadda. Dröm. Dröm. Hata. Hata. Rök. Rök. Fläsk. Fläsk. Hungrig. Hungrig. Runda. Runda. Moster. Moster. Baseball. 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 Springa. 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 Farfar. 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 Elefant. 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 Kjol. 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 Tillsammans. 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 Punkt. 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 Bro. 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 Näsa.
Näsa. Näsa. Näsa. Lätt. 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 Baseball. Baseball. Springa. Springa. Farfar. Farfar. Elefant. Elefant. Kjol. Kjol. Tillsammans. Tillsammans. Punkt. Punkt. Bro. Bro. Näsa. Näsa. Lätt. Lätt. Av. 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 Bild. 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 Lektion. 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 Kärlek. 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 Meddelande. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Nacke. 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 Äta. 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 Fråga. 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 Av. Av. Bild. Bild. Lektion. Lektion. Kärlek. Kärlek.
kock kock meddelande meddelande känna till känna till nacke nacke äta äta fråga fråga chef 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 lyssna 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 hacka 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig fabrik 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 myra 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 skriva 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 fånga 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 ringa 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 vakt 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 chef chef lyssna lyssna hacka hacka ha på sig ha på sig fabrik fabrik myra myra skriva skriva fånga fånga ringa ringa vakt vakt seger seger seger
Seger. Hoppa. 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 Besök. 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 Lejon. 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 Kust. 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 Drake. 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 Peppar. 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 Små. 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 Hjälp. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Seger. Seger. Hoppa. Hoppa. Besök. Besök. Lejon. Lejon. Kust. Kust. Drake. Drake. Peppar. Peppar. Små. Små. Hjälp. Hjälp. Ha kvar. Ha kvar.